till Crafter Companions julkalenderöppning. Det här är första året som jag har den här kalendern. Jag vet inte om de har haft någon tidigare, men den här är så magiskt fin. Den har jag visat i min första video där jag visar kalendrarna, men den är så, så fin. Så jag ska försöka vara duktig när jag öppnar så att jag inte river sönder den så mycket. Jag har zoomat ut allt som går på kameran. Jag kan inte visa någon mer än så här. Så jag tänkte att jag ska försöka hitta åt lucka nummer 1. 11 har vi där. Och det är såna här silverfolierat, så det är lite svårt att se faktiskt. 4, 16. Har ni hittat den redan eller? Ja, men här har vi ju lucka nummer 1. Titta här. På julgranen. Nu ska vi se vad som gömmer sig här idag. Jag hoppas att den här är lika enkel att öppna som de andra har varit. Så att, nej, den verkar kanske... Jo. Riva sönder, nu ska vi se. Spänningen är olidlig. Okej. Var det ingenting här, eller? Hörrni, jag får skylla på att jag är trött. Jag tänkte först att det måste ju vara någonting här, för det ser ut som att det fortsätter här. Så jag tänkte att det skulle kanske vara så att det skulle vara fint, men det gömmer sig ju här under. För jag började känna så här och tänkte så här, det är ju ingenting i de här luckorna. Och det är ju för att det är under här. Ja, så kan det gå ibland. Så att, men jag har inte förstört själva den här luckan. För den vill jag gärna ha kvar, alltså, så intakt som möjligt, själva kalendern. Men här är då meningen att man ska öppna. Tror jag. Ja. Det är en liten stämpel här ser det ut som. Ska se. Okej, det var fler saker i den här luckan. Det här. Okej, det var faktiskt ganska roligt måste jag säga. Innan jag fattade så tänkte jag, vad är det här? Men nu faktiskt var det ganska kul när man fick öppna luckan och sen klösa, liksom öppna som ett paket på insidan av luckan. Vad har vi här då? Jo, vi har världens sötaste mugg med polkagrisstänger. Vi har lite grädde och sen så har vi en kaka och en sån här juldekoration, blomma. Och sen så har vi då den tillhörande dajen till så man kan... skära ut den, stansa ut den om man vill. Och sen så är det då dice till de andra också antagligen. Ja, vi har dice till grädden. Och vi har... Här har vi så vi kan rinna över kanten. Titta här. Så här kan det ju rinna då. Kul! Och sen då så har vi till polkagrisstången. Och sen så har vi till kakan. Det var faktiskt väldigt rolig lucka måste jag säga. Väldigt generöst med både dice och stämpel. Och sen så gick jag igenom luckan lite extra för jag tänkte det är konstigt att det bara är dice till en del. Men det är ju naturligtvis en dice till den här polkagristången också som är... eller kanske ett sugrör. Nej, det är någon polkagristång som är rak liksom. Så att antagligen skulle jag kunna tro, för det här är ju till grädden. Här har vi då det som kan rinna på kanten. Vi har polkagristången och vi har kakan. Då ska det säkert vara en dice till den här också. Eller så är den så pass liten så de inte har gjort en dice till den. Det vet jag inte. Jag har försökt leta här. Den kan ju ha glidit iväg till någon annan lucka. Men jag är jättenöjd med den här luckan som sagt. Men en liten uppdatering om att jag hittade en liten dice till. Vad tycker ni om den här luckan? Jag tyckte den var faktiskt lite smårolig måste jag säga. Faktiskt. Jättenöjd med första luckan. Hoppas att du kikar in imorgon så öppnar vi lucka nummer 2. Hej då så länge.